köra lite. Absolut. Och nu ska de köra ett uppvisnings- och utbildningshit på 8 varv, stämmer det Marie? Jag har ytterligare en trevlig gäst. It was a long time ago that we raced together. Back in, well, before we raced go-kart together, and the last time we raced together was in 92. Maxim. 114, Wilmer. Nummer 9, Ludvig. Nummer 14, Felix. 48, Alfred. Och sen ser jag inte vilket nummer det är. Jag har Levi också. Härligt. Då kör vi väl de bevingade orden. Cadetti Racing Drivers, starta motorerna! Fortsätter med nummer 3, Julia. Nummer 95, Carl. 44, Milka. 38, Liam. 7, Isabella. Vad ska det sluta någonstans? Och ni hanterade hur bra som helst. Speciellt näst sista kurvan, där var en stor vattenpöl. Och den klarade ni superbra.